Vi har ju jobbat en del med microbiten nu. Och Nils, jag ska ha fest. Och på den här festen så tänkte jag att det vore kul att använda den här på något sätt. Så en tanke jag har, det är att göra en frågesport. Mm. Och den här frågesporten vill jag liksom kunna att publiken ska se när det blir sant eller falskt på något sätt. Och då funderar jag på att använda microbiten. Mm. Ja, på något sätt som gör att man kan liksom visa det här resultatet. Ja. Jag kan tänka mig kan man bygga någon form av pil som pekar mot sant eller falskt. Alltså man ritar upp liksom sant, falskt och så en pil som rör sig på något sätt. Ja, precis. Och den kan vi styra med microbiten. Så att jag typ trycker på knappen. Jaha, okej. Okay. Så att jag liksom använder den här som kontroll och så styr jag pilen som rör på sig. Ja. Det låter kalas. Vad behöver vi ha för grejer då? Vi behöver en microbit, den har vi. Vi behöver en servomotor såklart. Lite sladdar för att koppla ihop dem. Vi behöver en dator för att programmera microbiten. Och sen kan jag väl tänka till att vi behöver lite extra material för att göra lite snygg skylt också. Ja, precis. För jag vill att det ska liksom se lite så här tv-artat ut. Mm. Mm. Men då kör vi igång med det tycker jag. Var börjar vi, Nils? Vi börjar med att sätta ihop elektroniken. Så tar vi den här servo. Och i det här fallet så är det en liten mindre variant av servo. Och som vi ser så har den tre sladdar som kommer ut till en kontakt här uppe. Och då är det en brun sladd och en röd sladd. Och de två är till ström. Så röd är plus och brun är jord, minus. Och den gula, det är där man sänder in signal som bestämmer i vilken position den här servo kommer att stå i. Så servon ihop med sladdarna och till microbiten. Mm. Och då gissar jag att vi ska försöka vara konsekventa i färgerna här så det blir lätt att hitta då. Så om vi kopplar in den här i den mörka, va? Mm. Mm. Och sen så ska jag ta den orangea. Där satt den. Och sen har vi gul i ändan. Där. Och nu ska vi se. Då tar vi den mörka sladden här och sätter ihop med det mörka stiftet. Spelar det någon roll hur jag sätter ihop dem här? Precis så där med en liten 90 graders vinkel, då sitter de ordentligt fast. För det är ju viktigast att de håller sig där. Och så tar jag den röda och sätter på här. Så där. Och den gula. Och kopplar in den så där. Yes. Och när man lägger de här på bordet så är det viktigt att kolla att de inte nuddar varandra, för då får man kortslutning och liknande problem. Och de här tre i sin tur, de ska vi koppla in i microbiten då. Mm. Och då ska jag koppla in, nu ska vi tänka här, jord. Ja. Den ska jag koppla in på jord. Ja, precis. Och jord är den här GND. Precis. Hur ska jag koppla in den här då så att det blir? Jag kopplar in dem så här rakt. För då får man bra kontaktyta. Det går ju också att sätta dem så här på en liten vinkel. Det får man experimentera med. Men jag gör ju ofta så här rakt. Och det här är till 3 volt, det är strömsladden. Mm. Och så har vi gul signal. Och den kopplar jag på en pin. Så kopplar vi in den på en pinne. Sådär. Då är det egentligen bara att koppla in den här, va? Mm. Dags att programmera. Dags att programmera. Då ska vi bara koppla in microbiten här i datorn. Så. Och in här. Då så. Nu är det dags att koda. Mm. Och då är frågan, vad är det precis din microbit ska göra? Jag vill ju få den här servon att röra på sig när jag trycker på knapparna. Mm. Och då vill jag att den ena knappen ska vara mot den ena färgen. Mm. Och jag vill att den andra knappen ska vara mot den andra färgen. Mm. Så det är två positioner då? Kanske om jag skulle ha en tredje position som är liksom ett nollläge när det inte är en fråga. Mm. Okej. Okay. Mm. Ja, då kommer vi göra att
En riktning är en knapp, andra riktning är andra knappen och så mitt emellan där när man trycker på båda knappen, för det går ju också. Just det, ja men precis. Okej, då ska vi se här. Då är det då inputen, det är knapparna. Mm. Så om vi går in och börjar där, ja. Då går vi till inputen och då har vi knapparna där. Ja. En. On button A pressed, när vi trycker på knapp A. Ja, då ska det hända någonting. Mm. Och då ska vi ju kontrollera pinnarna på microbiten. Va? Ja. Och det hittar jag, var hittar jag det någonstans? Då får vi leta runt där i kategorier. Jag tror att det kan vara här under avancerat och pins. Yes. Och här finns det, väldigt många olika saker. Och i det här fallet så styr vi en servo och de har ett speciellt block för de här. Servo. Där, nu ser jag. Servo right. Mm. Den vill vi ha. Så då. Så med en sån block kan man bestämma i vilken position en servo ska stå i. Och då är det i grader kan man väl tänka. Okej, så det här är 180 grader. Ja. Och om jag då kan jag kopiera hela den här, va? Ja, vi behöver en till sånt här. Och då ska den gå till den andra knappen, ja. B. Och då ska jag ändra positionen. Mm. Och då vill jag att den ska gå hela vägen runt, så det blir då 0. Ja, precis. Och sen så vill vi ha den mitt emellan. Just någonstans. Tredje knappen. Och den skulle vara på både A och B. Mm. Så mitt emellan 0 och 180, då är vi på 90. 90. Sätter vi 90 grader där. Mm. Ja, det här borde ju funka bra. Ja. Då laddar jag ner koden till datorn. Och för över den till microbit. Och öppnar den här i findern. Så drar jag över den till microbiten. Och så ser vi här om den laddar över. Det gör det. Och det gör det. Och snart har den laddat över koden. Sådär. Mm. Nu får vi testa programmet. Och då ska det funka om jag trycker på A här. Mm. Det händer ingenting, Nils. Nej. Det är jag som har gjort något fel, kanske. Det kan mycket väl vara. Mm. Om jag ska felsöka det här då, var börjar jag att titta någonstans? Så nu har vi både programmering och vi har sladdar, så det kan ju vara ett fel i programmering eller i sladden. Ja, just det. För jag kan ha gjort fel i koden. Mm. Eller så har vi gjort fel här. Ja, eller så är någonting annat fel. Till exempel kanske servern är sönder eller sånt. Ja, precis. Jag tror att den här borde väl fungera. Så var är det bra för mig att börja leta efter fel? Vi kommer att titta i koden. Vi tittar i koden. Och har vi glömt någonting eller gjort fel? Då har jag ju A-knappen. Nej. Går till pin 0. Mm. 180. B till pin 0 på 0. Och A och B-knappen nere samtidigt, också pin 0. Till 90. Mm. Det ser ju ganska bra ut där. Ja. Jag ser ingen fel där. Och om vi tittar på sladdarna så är... De här sitter i ordentligt. Ja. De här sitter ihop och de här nuddar inte varandra. Och, aha. Det kan ha varit så att jag satte gul sladd på fel pin här. Det kan mycket väl stämma, tror jag. Jag kopplade in krokodilklämman här på pin 1 och i koden så var det ju på 0. Det är sant. Ja, nu hör man att det låter där lite på servern också. Så om jag trycker på 1 här, eller på A-knappen, då gick det till A. Och på B-knappen så gick det till B. Och AB samtidigt så är den på mitten. Nice. Så då funkar det. A, B och mitten. Snyggt. Då är nästa steg, det är ju att göra själva skylten då. Ja, lite finare kan det precis, så att man verkligen ser. Och där har vi förberett lite granna material här, hur vi skulle kunna göra. Så om vi sätter på den här kartongen, så kan jag ju ta den här så länge och sätta på en pil på lite kartong så att det blir lite stabilt. Och ett lite snyggare filt ovanpå. Så. Och så ska den här på. Bilen. Sådär. Nu får vi se vilken position vi får. A
Vad ska den vara? Är det rätt eller? Vi ska se. A och B. A-knappen säger vi att den är rätt, så det är grön. Mm. Tar vi lite klister. Och klistra fast den. Vi sätter fast den så håller jag här. Och nu är den på A. Sätter vi den här. Så. Och trycker vi på B. Och den går bort dit. Sätter vi den där. Och sen så ser vi var den hamnar om. Om jag trycker på AB. Då hamnar den på mitten. Mm. Toppen. Då har vi lyckats göra en skylt för frågesporten. Mm. Sant eller falskt. Och vi har också lärt oss att göra ett projekt från början till slut. Och vi har lärt oss en hel del om felsökning med.